Nu visar hur man löser en svår uppgift i geometri. Den handlar om volym. Och den kommer från Origo 1B-boken, uppgift 8246. Lösningen som jag kommer att presentera tycker jag är på A-nivå. Om man gör ungefär så här. Uppgiften är: tennisbollar packas i cylindriska rör som rymmer 4 bollar. En låda med tennisbollar innehåller 24 cylindriska rör. Alltså 6 bollar åt ena hållet och 4 bollar åt andra hållet. Eller 4 rör åt respektive håll. Uppgift A: bestäm förhållandet mellan rörets volym och bollarnas volym. Alltså i första uppgiften så struntar vi i lådan här utan koncentrerar oss på bollarna. Det man bör tänka på är att om man skulle införa siffror här, ett eget mått till exempel, säg att radien är 5 cm, så skulle man kunna räkna ut rätt svar, men man kanske inte gör det på A-nivå. För vi vill ju visa att det svar som vi kommer fram till gäller oavsett hur stora bollarna är. Och jag kommer göra så här att jag börjar med A-uppgiften. Jag kommer först rita en boll och märka ut vad jag använder för mått eller variabel. Och jag kommer använda variabeln R här som i radie på bollen. Jag kommer inte säga att radien är 4 cm till exempel. Jag kommer också rita ut röret och märka upp var någonstans finns det där måttet i röret. Jag kommer inte lägga in en ny variabel här för höjden på röret, utan jag kommer försöka att använda en och samma variabel hela tiden. Och jag vet att om radien på bollen är R så borde radien på röret också vara R. Och sen tänker jag efter här att röret rymmer 4 stycken bollar. Varje boll har radie R, alltså diameter 2R. Så 2R, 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 2R. Hela den här höjden borde bli 8R. Så att jag skriver allting i samma variabel. Sen ser vi att vi ska beräkna förhållandet mellan två saker. Mellan rörets volym och mellan bollarnas volym. Och bollarnas volym, då är det inte bara en boll utan 4 bollar som de hänvisar till. Så vi måste på något sätt skapa ett uttryck. Ett uttryck för rörets volym, ett uttryck för bollarnas volym, 4 stycken sådana. Och sen jämföra de här uttrycken med varandra för att komma på förhållandet mellan uttrycken. Så jag gör så här att jag ska börja med röret kanske. Jag säger volymen och sen skriver dit vad det är för någonting. Det är volymen av röret som jag vill räkna ut. Och jag använder formeln för en cylinder. Och formeln för en cylinder, det vet ni att det är att man ska ta radien upphöjt till 2, man ska ta gånger pi och man ska ta gånger höjden. Höjden i det här fallet är 8R. Så jag kan skriva upp formeln först här, om jag vill. Radien upphöjt till 2, gånger pi, gånger höjden. Men jag vet att jag ska byta höjden mot 8R. Så radien upphöjt till 2 gånger pi gånger 8R. Jag är inte färdig, utan innan jag känner mig nöjd så vill jag förenkla det här lite till. Den betyder radie gånger radie. Här har vi en till radie. Det är multiplikation hela vägen här, även där. Betyder att jag kan förenkla det så att R blir R upphöjt till 3. Sen har vi pi och sen har vi 8. Och jag brukar oftast skriva 8 och pi före. Så jag kommer skriva 8 först, det är snyggast. Och sen pi och sen R upphöjt till 3. 3 gäller bara för R. Nu har jag förenklat den här så mycket som jag kan. Då går jag in på och räknar volymen på en boll till att börja med.
Och vi fortsätter här uppe. Volymen för en boll. Då måste vi igen ha koll på formeln. Och formeln för volymen på boll är att man ska ta 4 gånger radien upphöjt till 3 gånger pi och dividera på 3. Kanske att de står i en annan ordning där i formelbladet, jag vet inte riktigt. Men så ser formeln ut. Och vi använder variabeln r. Och r är den som vi har ritat ut. Så det är bara att köra. Volymen är sådär. Jag tror att faktiskt att det var bättre att sätta pi före R3, precis som jag gjorde här. Så får vi det samma. Så vi provar. Volymen av en boll är 4 gånger pi gånger radien upphöjt till 3 dividerat på 3. Kanske stod det faktiskt så i formelbladet också. Den går inte att göra så mycket lättare. Om 4 hade gått att dividera med 3, då hade man kunnat liksom förenkla det mer. Men det blir ju ett decimaltal och det vill vi inte ha. Så den är färdig. Nu ska vi ha volymen av 4 bollar. Volymen av 4 bollar. Och det betyder att jag måste ta det här bråket och multiplicera det med 4. Så jag kommer att skriva 4 multiplikation med 4 pi r 3 dividerat på 3. Och jag känner till att om man multiplicerar ett bråk med ett heltal så kan man flytta upp heltalet och lägga det i täljaren. 4 multiplicerat med det här, då kommer 4 multipliceras med 4 kommer bli 16. Så jag skriver 16 pi r kubik dividerat på 3. Och igen så kollar jag, går 16 att dividera på 3? Eller går det att förkorta där någonting? Och bara, nej, det går inte. Men om det hade gått så hade jag kunnat förkorta det. Nu har jag ett uttryck för volymen på röret här, som jag har förenklat så långt det går. Och jag har ett uttryck för volymen på 4 bollar. Jag har nästan löst hela uppgiften. Men jag ska bestämma förhållandet mellan de här volymerna. Och förhållande kan man skriva på olika sätt. Förhållande är egentligen en division. Jag skriver så här. Förhållandet mellan rörets volym, röret är det som kommer först, och sen bollarnas volym. Då kommer man behöva sätta rörets volym först, överst. Så jag ska alltså ha volymen för röret. Oj, vad skriver jag? Röret och dividera det med volymen för 4 bollar. Så, då kommer jag få förhållandet. När jag nu liksom får ett svar här så kan man välja att svara det som ett bråk, eller man kan använda skrivsättet, samma skrivsätt som med skala. Att man skriver liksom det ena talet här och sen sätter man kolon och skriver det andra talet. Men kolon är egentligen ett gammalt skrivsätt för division, så det betyder samma sak. Man får välja om man ska svara så eller så. Nu ska vi bara stoppa in de här grejerna, förenkla lite grann och se vad vi får för svar här. Sen kanske vi är färdiga. Volymen för röret, den hittar vi där, den stoppar vi in. 8 pi r kubik. Klart. Volymen för 4 bollar hittar vi där. 16 pi r kubik dividerat på 3. Jag känner till att om man dividerar någonting med ett bråk här så kan man invertera bråket, det vill säga vända det upp och ner och göra en multiplikation istället. Och det kommer jag göra. 8 pi r kubik. Och multiplicera det med bråket fast upp och ner. Så multiplicera med 3
Eller vi ska skriva multiplikation med ett bråk som är 3 dividerat på 16 pi r kubik. Så. Och igen så vet jag att står det en sak innan bråkstrecket och det är en multiplikation, så kan jag ta hela den här biten och flytta upp den och sätta den i täljaren. Det känner jag till. Så den här biten, då lägger jag det där uppe. Då kommer vi få. Och så multiplicerar jag 8 och 3. Och det vet jag vad det blir, för det blir 24. Så 24 pi r kubik. Och dividerar det med 16 pi r kubik. Och nu ser jag här att vi har några faktorer i både täljaren och nämnaren som är identiska. De är precis likadana. Vi har pi i båda. De kommer jag kunna förkorta bort. Vi har radien upphöjt till 3 i båda. Och de kommer jag också kunna förkorta bort. Och där är det viktigt. I samma ögonblick som jag förkortar bort de här, då har jag bevisat att det spelar ingen roll vilken radie jag valde från början. Det är liksom det som är poängen. Om jag får en uppgift där jag vet att det inte spelar någon roll vad jag väljer för tal, då ska jag leta efter ett sånt här läge där jag kommer kunna förkorta bort den här variabeln som jag valde. För om jag kan förkorta bort den, då har man kommit fram till att nej, det spelade ingen roll vad jag valde för r. Så ett sånt läge är liksom det man söker efter. Jag har alltså fått 24 16-delar kvar här. Och jag kan förkorta det här igen. Om jag dividerar med 8, så får jag 2 här. Och jag får 3. Och det är vårt svar. Förhållandet mellan volymen för röret och volymen för bollarna i den ordningen som det står här är 3 halvor. Eller 1,5. Eller att man skriver 3 till 2. Så vårt svar kommer bli den eller den. Om man skulle byta de här, förhållandet mellan rörets volym och bollarnas volym, byta ordning på dem, så innebär det att de två kommer liksom byta plats så. Innebär att vårt svar kommer bli precis likadant, fast täljare och nämnare byter vi på. Vi inverterar det här bråket. Så vi kan direkt säga att förhållandet mellan 4 bollarnas volym och rörets volym är 2 dividerat på 3. Yes. Nu provar vi B-uppgiften här, om vi får plats. Vi kollar. Bestäm förhållandet mellan lådans volym och bollarnas volym. Bollarnas volym, den är klar. Lådans volym har vi inte räknat än. Men vi kollar. Jag ritar en liten bild här. Jag ritar upp lådan. Jag vet att det ska rymma 4 bollar åt det hållet. Och jag vet att 4 bollar, det innebär ju 8 stycken radier. Så jag vet att här, snett och här, kommer det vara längden 8 radier. Igen fortsätter använda samma variabel. 6 bollar borde innebära 12 stycken radier på längden här. Och höjden så har vi igen 8 radier eftersom vi har 4 bollar högt. Så volymen för lådan kommer alltså vara den sidan gånger den sidan gånger den sidan. Jag måste nog skriva så att jag får plats här. Jag skriver här ner. Volym för låda är lika med 12R gånger 8R gånger 8R. Vi räknar ut 12 gånger 8 gånger 8. Jag tar miniräknare för jag vill fuska lite. Så får vi se.
går säkert fortare att räkna i huvudet. 768R upphöjt till 3. För radie gånger radie gånger radie blir R i kubik. Så. Och igen nu utför vi en division. Vi ska skriva förhållandet mellan lådans volym och bollarnas volym. I rätt ordning. Lådans volym delat på bollarnas volym. Förenkla lite och sen klart. Så förhållandet nu. Förhållandet är volymen för låda dividerat på volymen för 4 bollar. Som är 768 R-kubik dividerat med volymen för 4 bollar som är 16 pi R-kubik dividerat på 3. Så. Igen så inverterar jag bråket i nämnaren och kommer utföra en multiplikation. Så vi fortsätter här. 768 R-kubik multiplicerat med ett bråk som är 3 dividerat på 16 pi R-kubik. Och igen flyttar jag faktorerna som står framför bråket flyttar upp i täljaren. Och då får vi, nu har jag en plats här, 768 R-kubik gånger 3. Ska vi ta miniräknaren här och kolla. 768 gånger 3 får vi 2304. Oj, vad svårt. 2304 R-kubik dividerat på 16 pi R-kubik. Igen så kan vi nu förkorta det här bråket med R-kubik. Igen så ser vi att radien spelar ingen roll i och med att jag kan förkorta det här. Jag kan inte förkorta med pi, så pi kommer vara med i vårt svar. Jag kanske kan förkorta det här med 16. Jag borde kunna det. För istället för att skriva det här talet så borde jag ha kunnat skriva 12 gånger 8 gånger 8 gånger 3. Det kanske jag faktiskt borde ha gjort här, för då hade jag inte behövt miniräknaren. Då hade man kunnat förkorta 8, förkorta lite lättare. Men jag kommer faktiskt prova att dividera det här. Dividera 2304 med 16. Och kolla vad det blir. Men hade gått att göra lite annorlunda om man inte hade haft miniräknare. 2304. Nu ska vi se. 2304 dividerat på 16. Och jag kommer få så här. 144 dividerat på pi. Och det verkar inte som att det stämmer, tror jag. Jag vet varför. Jädrar. I lådan har vi inte 4 bollar. I lådan har vi 24 bollar. Jädrans otur. Aj då. Hur många rör har vi? Nej, 24 bollar. Vi har 24 rör. Det betyder att bollarnas volym, så skulle vi inte ha 4 bollar här, utan vi skulle ha 24 gånger 4 bollar. Så den här ska vi egentligen multiplicera med 24. Ska jag göra det? Jag sätter 24 här också. Det var 24 rör. Jag sätter in 24 här. Jag sätter in 24 här. Samma som vi har gjort nu. Jag sätter in 24 där. Jag hade glömt. Det var ju 24 rör med 4 bollar i varje. Igen provar vi om jag kan förkorta här. 144 dividerat på 24. 140, nu ska vi se.
144 delat på 24. Och då får vi att svaret är 6 dividerat på pi. 144 dividerat på 24 blev 6. Pi är kvar i nämnaren. Det är vårt svar. Pi är ungefär 3,14. Så det vi kan säga är att det som står i täljaren här, alltså volymen på lådan, är nästan dubbelt så stor som volymen på bollarna. Jag insåg att svaret som jag fick från början inte var rimligt, så jag började fundera vad har jag gjort för fel. Jag kom fram till att det var inte 4 bollar vi skulle räkna med här, det var 24 bollar. Så jag skriver så här, volymen för 24 bollar. Därför satte jag in 24 där, 24 där, 24 där, 24 där. Hela vägen, fick ett nytt svar. Och nu borde jag ha rätt här.